Hej och välkomna till Sundhult! Nytt år och nya möjligheter brukar det ju heta. Och vi får väl se vad vi kan göra åt den här lite grådaskiga dagen. Ladda batterierna. Det kan ju både människor och maskiner behöva göra. Jag har haft lite många korta körningar med traktorerna så att batterierna har dragit ur lite. Eller de har inte laddat helt enkelt tillräckligt. Men den här batteriladdan som vi har här är väldigt smidig. Och vi har alltså kopplat in snabbkopplingar till batteriet så att man kan bara ta och dra ur så här. Och så ser man också här. Om det är grönt så är batteriet okej. Och sen börjar det lysa orange när det börjar bli lite dåligt. Och så rött när det är riktigt illa. Nu ska vi ta även vår lilla traktor. Här har vi det gamla vagnslidret på gården. Precis intill denna. Så hade vi en gång en gammal laggård. Men den brann 1983 i ett åsknedslag. Och det var rena turen att inte... Eller skickligheten av brandmännen att inte detta huset också brann. Man kan se här finns rester ifrån branden. Så nära var det. Och det hörnen här. Ni kan se här grunden på den gamla att det var extremt nära mellan husen. På busten så sitter batteriet här utanför. Vi har då dragit in kabeln in i traktorn. Och här kan ni se att det blinkar rött. Det är helt enkelt jag som missade att stänga av huvudströmbrytaren en gång. Och så var lamporna på och drog ur strömmen. Kan vi se här att den blinkar grönt och det gör den medan den laddar. Och sen kommer den lysa fast grönt när det är fulladdat. Här kan vi också se att den laddar. Man kan även om det har blivit riktigt dåligt så kan man då sätta igång en rekonditionering av batteriet. Men det ska inte behövas nu. Batteriet är egentligen inte i dålig kondition utan det är bara det att det inte har laddat. Eftersom Christian inte är hemma så får jag ta och göra de sysslorna som han gör i vanliga fall. Och det är bland annat att ge kvigorna. De får ju först och främst hö som vi har tagit här. Gården. Och på det viset så kan vi ju ge dem hö på de bitarna som de går och gödslar på vintern. Så att det blir ett cirkulärt kretslopp med näringen. Sen använder vi ju dem också för att förbättra bitar. Där det kanske växer sånt som vi hellre vill se lite mindre av. Till exempel veketåg. Genom att vi utfodrar där det växer veketåg. Så, och de går och trampar där då på vintern. Då kan vi på det viset minska förekomsten av veketåg. Och veketåg är alltså inte så smakligt. Det är inte giftigt på något sätt. Men det är inte så gott. Framförallt inte när det inte är fruset. Och därför så vill vi inte ha så mycket av det. Får vi snart gå över till att ge dem ensilage. Höet börjar ta slut. Och då kommer vi istället rulla ut ensilagebalar till dem. Här står de och väntar. Vi har Uhura och 7-0 och Diana Troy. Så har vi Janeway. Vi uppkallar våra kalvar i Solsjönsfarmarna i olika teman varje år. Och som ni kunde höra här så var temat Star Trek det här året när de föddes. Och det var alltså 2019. Så i år så är det dags för de här att gå med tjur så att de kan få kalvar 2023. Får du flytta lite på dig och hurra? Eller att hitta knuten på snöret
Och då går det lätt att dra väck det. Här är Uhura och hennes mamma Margareta. Och det är en av våra allra trevligaste kor. Enda problemet kan vara att få hon att flytta på sig. Hon vill se till att göra lite fint för hästarna också. Har ju bara två ponnyer här på gården nu. Tillsammans med min syster. Så den större ponnyn är hennes och sjättisen är vår. Pyssel som ska göras dagligen. Man vill ju fundera lite under tiden man gör det. Det svåra är ju det där att begränsa sig många gånger. Det är så mycket man vill göra. Och som man tänker nu med ett nytt år. Det där vill jag göra och det där vill jag göra. Men att verkligen få fokus på det som är viktigast för den. Det är inte helt lätt. Dagarna går bara åt till att göra alla dagliga sysslor. Sen kan man inte heller strunta i att göra dem. Kanske att man skulle haft lite mer schemalagt. Att vid den tiden gör jag det och vid den tiden gör jag det. Så kan det ju vara lätt att man blir sittande lite extra länge med kaffekoppen. Eller också är det precis det man behöver. En extra lilla paus för att orka. Hej påven, står du här och väntar? Vill du komma in? Jag ska försöka plocka äggen när det är mörkt, men för att kunna se och filma nu så fick jag ju tända lite, men då är ju nackdelen att hönsen blir intresserade och vill vara med. Så går det ganska bra att känna på äggen om de är skitiga eller så. Därför så är det smidigt att plocka när det är mörkt. Plocka äggen, det brukar vara den sista sysslan på dagen. Om det inte är väldigt kallt, för då kan man få plocka äggen lite tidigare. Nu har vi ju utvärderat de här olika sätten att ha redorna. Och det jag har konstaterat nu är att det funkar väldigt bra med att ha luckorna bara helt lösa och skjuta in dem. Det här är okej också, men man kommer inte lika nära. Och det är helt enkelt en onödig konstruktion och utgift med gångjärnen. Det vi saknar i de här redena, det är att vi inte har nät i botten. Och då blir det kvar. Om det krossas ett ägg så fastnar det kvar. Här kan man se då hur det har blivit blött. För att det är ett ägg som har krossats. Då ska jag väl bara ta och plocka färdigt äggen här. Och sen är det dags att gå in och ta kvällen. Så jag säger helt enkelt hej hej från Sundhult.
Tack.